Har du plaxoriasis? Har du någonsin undrat om det finns en UV-fri och krämfri hemmabehandling? En behandling som hjälper dig att kontrollera dina psoriasisplack. Då är vi mycket glada att introducera Philips Blue Control för dig. Den första psoriasisbehandlingen med blått LED-ljus. Den är lika stor som en smartphone, passar i varje väska och består över 40 små blå LED-lampor. Här är den. Den nya och effektiva skonsamma psoriasisbehandlingen. Låt oss se vad som medföljer i förvaringsväskan. Det finns tre band i olika storlekar med kardborrefäste. Ett längre för att kunna fästa Philips Blue Control på större ytor av kroppen, till exempel benen. Ett medellångt för armarna och ett kortare för anklar. Ett blått fixeringsband för att kunna bära Philips Blue Control på kroppen. Två adaptrar. En för Storbritannien och en för Europa, en USB-kabel, bruksanvisning och ett garantikort. Detta är allt som behövs. Om du vill behandla plack på armen, ta det kortare bandet och trä det genom en av öglarna på fixeringsbandet. Så här. Se till att kardborrebandet är vänt uppåt när du trä det genom öglan och att det är vänt nedåt när du fäster kardborrebandet. Du kan nu placera Philips Blue Control i det blåa fixeringsbandet med LED-lamporna vänt mot öppningen. Trä den lösa delen av bandet i andra öglan på fixeringsbandet. För armen genom bandet och placera fixeringsbandet med Philips Blue Control på det plack som du vill behandla. Säkra fixeringsbandet med hjälp av kardborrebandet. Se så enkelt. Nu återstår det bara att trycka på knappen. Och tada! När knappen blinkar har min psoriasisbehandling startat. Undrar du vad du kan göra nu? Du kan nu fortsätta med dina dagliga rutiner precis som vanligt. Vi rekommenderar en behandling av varje plack per dag. Detta har kliniskt visat sig vara effektivt. Efter en period av minst 6 veckor bör du märka en betydande förbättring. När knappen blinkar röd är detta en indikation att det är dags att ladda din Blue Control. Ett tips från våra användare är att ladda sin Blue Control under natten, precis som du gör med sin mobiltelefon, så är du alltid redo för nästa behandling. Välj lämplig adapter och anslut USB-kabeln till adaptern. Den andra änden på kabeln ansluter du till din Blue Control. Anslut laddaren. Cirka 3 timmar senare är Philips Blue Control fulladdad och redo för nästa behandling. Efter flera behandlingar kanske du känner att det är dags att rengöra enheten och banden. Inga problem. Fixeringsbandet och de olika banden kan köras i tvättmaskinen på 60 grader. För enheten använder du alkohol och en trasa. Och nu är rengöringen klar. Detta var allt. Din nya, bärbara och effektiva psoriasisbehandling. Om du vill testa denna behandling så kan du använda dig av våra 90 dagars pengarna tillbaka garanti. För mer information, vänligen besök vår hemsida.